Om man inte vill hålla i kameran själv så kan man ju göra en trefot under kameran med hjälp av ett enbensstativ som jag har satt en skruv på tvären igen. Jag ska visa det med den andra kameran hur det ser ut. Så här har jag fäst kameran nu. Och då ligger det en liten träbit här under som sitter fast med en skruv på undersidan så. Och den skruven är genomgående och där sitter även då den här kulleden som man behöver för att kunna rikta kameran. Där sitter det ovanpå kameran ett sugrör som gör att jag kan sikta även om jag inte ser i displayen för att det är för ljust ute. Då kan man ha ett sikte där ovanpå.